Hejsan, Sofie heter jag. Jag jobbar som projektkoordinator här på Passalen. I samarbete med idrotts- och föreningsförvaltningen har vi ett projekt som går ut på att barn och unga med funktionsvariation ska få möjlighet att träffa kompisar och ha en mer aktiv fritid. 3 kvällar i veckan finns Passalens ungdomsledare på plats ute på anläggningarna. Där kan du bada, träffa kompisar eller träna på gym. Det som vi gör är att vi skapar möjligheterna att de ska känna sig trygg när de kommer till oss på aktiviteten. Men inte bara för att träna, men att ha det sociala träff också. Men om du inkluderar någonstans och gör någon träning, du skapar en vänskap alltid med det. Att det är så kul att träffa människor som är inte som jag. Och att de har olika variationer och att det är så kul att vi möter dem. Vi har ju aktivitet här. Och då är vi och badar varje onsdag. Och alla som vill får vara med. Och så får man vara med på sina förutsättningar. Det är svårt för många barn och ungdomar att ta sig hit och att vara delaktiga i aktiviteter om man inte får något stöd eller hjälp. Och därför försöker vi vara med här och underlätta så att de vågar ta sig hit och så att de ska tycka det är roligt att vara här. Det är ju både bad på Lundbybadet och Kära simhall och Angered arena, och sen så gör vi även aktivitet på några skolplatser och så. Så det är, vi försöker hitta någonting som passar annat. Det som är viktigt för min del, och egentligen det är ju målet också, för det är viktigt för förvaltningen. Alla arbetar med en grupp. Alltså det kan inte vara uppe i en grupp. Om att de inte kanske kan ha den rapporten. Alla, vi är här för alla. I projektet jobbar vi också med inkludering när det kommer till föreningslivet. Där skapar vi aktiviteter där du kan testa på olika idrotter, och kanske finns det någon idrott som du sedan vill fortsätta med. För att anmäla dig kan du gå in på www.passalen.se. Där kan du se alla aktiviteter i kalendern. Sedan skickar du ett mail och skriver vilken aktivitet du vill gå på. Du mejlar till klubba@passalen.se. Du kan också anmäla dig i våran app. Då laddar du ner den som heter Passalen, skapar dig ett konto och sedan kan du boka in dig på den aktiviteten du vill komma på. Behöver du ha hjälp i omklädningsrummet eller i bassängen? Behöver du ha med dig en ansvarig person som kan stötta dig i detta? Vi ser fram emot att se dig där ute i våra aktiviteter. Ha det fint! Hej!